Den 30 i första 72. Den flitiga fascismen hälsar på. I gamla Lambanberg, en stad på gröna ö, där 13 blodskamrater fick smaka mödans lön. Den 30 i första 72 marschera, demonstrera skulle man bort Londons legoknäktar man för man, bort interneringslagen, slåss för vår folkmilis, vi när vårt hat i magen, bekämpa Edward Heath. Den 30 i första 72 den snåla morgonluften bet och bet, det knappnåls fina regnets bitterhet gav hat åt det man kände för vitirländarna. De har mördat vår bästa ungdom vid barrikaderna. Den 30 i första 72 skuldra in vid skuldra, sju i bredd, vid flankerna man visste var beredd. Om någon provocerar, ge varning ifrån kön, så våra ordningsvakter kan hålla vägen grön. Den 30 i första 72 men runt nästa hörn stod fallskärmstrupperna med vapen höjt för dollarprinsarna. Och plötsligt ljöd en order och ratatatata, de skjuter skarpt för satan, fly, spring de jävlarna. Den 30 i första 72 minuten efter låg det 13 kvar, mest unga män som kulor fick till svar. Fascismen hade segrat, lakejerna fått sitt, de fick sin lag och ordning och vi fick ta en titt på den